Hej hej, Magnus Karlsson här. Tänkte göra en dryckesvideo. Jag har varit och köpt Poco apelsin. Den köpte jag på lökprisaffären i Hörby igår. I samband med Hörmarknaden. Kostade bara 5 kronor. Tänkte jag ska prova det för något. Det måste vara chokladdryck med apelsinsmak. Jag tror man ska rysta dem. Jag tror man ska rysta dem. Ja, så ja. Det ser ut som en energidryck. Jag tror först det var energidryck, men det är en apelsindryck. Vi provar den. Tyckte en fin burk. Med apelsiner och blad och sånt. Ja, men vi provar den. Vi provar den. Den luktar choklad. Tycker nog mer smakar mer choklad. Jag får väl se hur de smakar. Mm. Skål på er. Poco apelsin. Ja. Vad ska jag säga om den? Den smakar väldigt, väldigt lite apelsin bara. Ja. Tycker jag tycker om det. Ja. Vi dricker upp resten. Jag vet inte faktiskt. Den var god. ml. Det är som energidryck. Ja, det var väl helt okej. Jag vet inte vad ska jag få betyg. Vad ska den få? Boken var ju snygg så här. Jag vet inte. Det var inte jättegott ju. Jag vet inte. 6 av 10. Poco apelsin finns nog i de flesta matbutiker. Ja, jag tänkte jag ska göra lite fler sådana här videos. Så ni får så gott och som vanligt, gilla, kommentera och prenumerera på min kanal, blir jag jätteglad. Desto fler följare, desto bättre. Ja. Och vad ska jag säga? Ja, apelsin, chokladmjölk, Poco choklad. Ja. Ja, ja, boken är snygg i alla fall. Ja. Och jag såg att det fanns fler sorter. Jag tänkte skriva de andra sorterna så. Ja. Ja, ha det gott så ses vi snart igen. Hej då, hej då, hej då, hej då.